Hej på er! Idag ska jag visa er hur man bakar donuts på bara 4 ingredienser. TikTok har ännu en gång tagit oss med storm med ett revolutionerande bakrecept. Ja, vad vet jag, jag har ju faktiskt inte testat än, men jag tänkte göra det tillsammans med er idag. Och receptet jag pratar om, det är donuts. Just nu cirkulerar det ett recept som hävdar att om man rör ihop vetemjöl med yoghurt eller fil så kan man fritera det här och få superfluffiga och goda donutbollar. Även kallad donut holes. Jag vet inte om det här funkar, jag vet inte om det blir gott. Men en sak som jag vet, det är att när de skriver att det bara krävs 2 ingredienser. Why are you always lying? Det behövs minst 4, i alla fall för oss som bor i Sverige. För det mjölet som de använder sig av i de här utländska TikTok-videosarna, det är self-rising flour. Och vad det innebär är att det är vetemjöl uppblandat med bakpulver eller bikarbonat. Det finns vissa butiker i Sverige som säljer det här self-rising flour, men det är väldigt onödigt. För man kan ju bara ha i bakpulver eller bikarbonat själv. Men nu ska vi helt enkelt sätta den här virala TikTok-trenden på prov. Och det man behöver för att göra donuts på 4 ingredienser, det är vetemjöl, filmjölk eller yoghurt, bikarbonat, strösocker och såklart olja att fritera donutsen i. Jag visste inte om jag skulle räkna in det som en ingrediens eller inte, men det behövs i alla fall för att fritera det. Och det jag börjar med, det är helt enkelt att röra ihop vetemjöl och bikarbonat. Det här gör jag först för att bikarbonatet ska fördela sig jämnt i vetemjölet. Och varför jag använder bikarbonat och inte bakpulver, det är för att bakpulver behövs det mycket mer av än bikarbonat. Bakpulver har också en tendens att ge med sig en bismak. Och eftersom att vi har något syrligt i den här degen, filmjölk eller yoghurt, så kommer det att aktivera bikarbonatet. För det är det som krävs för att bikarbonat ska aktivera sig. Har man det utan någonting syrligt, då kommer det inte göra särskilt mycket nytta. Så där någonting. Nu är det nog jämnt fördelat mellan bikarbonat och vetemjöl. Och sen är det bara att ha i sin yoghurt eller fil. Jag hade filmjölk hemma så jag kör på det. Och jag tror att det är en så naturell yoghurt eller filmjölk som möjligt som man ska använda. Man kan nog ha med vaniljsmak. Men annars tror jag att det inte gör sig så bra i den här degen. Men vad vet jag? Jag ska ju testa det här för första gången nu. Om ni har testat det här får ni jättegärna skriva vad ni tycker i kommentarsfältet nedan. Det känns ju väldigt smidigt och om det här funkar, gud vad jag kommer bli glad. Så där, nu är jag nog nöjd. Sen behöver man en spritspåse för vi ska spritsa ut degen i den varma oljan. Men jag är säker på att om man inte har en spritspåse kan man ju säkert bara klicka ut smeten försiktigt i oljan. Klickar du ner för hårt så finns det ju faktiskt en risk för att du får en massa varm olja i ansiktet. Och det, mina vänner, vill jag inte att ni ska få. Jag använder mig av en rund till också för att få så fina bollar som möjligt. Så kanske jag kan lägga upp en bild på Instagram. Jag ska ju inte fritera det här riktigt än. Jag ska ju värma upp oljan först. Så jag gör så att jag sticker ner spritspåsen i den här kannan. Man kan ta ett högt glas också. Och sen bara skyffla ner smeten så att den inte läcker ut om spritspåsen ligger öppet. Det är ingen socker i den här degen, men tanken är enligt de videoserna som jag har sett på TikTok att man sen ska rulla det här i socker eller göra någon glasyr. Och det är det som ska ge sötman. Ja, vi får se. Jag ska värma upp oljan och sen så ska vi fritera de här i olja. Så får vi helt enkelt se hur fluffiga de blir. Gradantalet på oljan ska vara mellan 160 till 170 grader. Använd gärna en termometer. Jag brukar bara använda en sån här stektermometer och det funkar superbra. Har en sån här termometer för att koka kol och liknande, använd det. Och du kan såklart höfta och göra en liten testboll. Men det ger inte ett lika bra resultat. Och jag brukar uppleva att när jag gör så blir jag typ mer stressad över att få rätt temperatur på oljan än att fokusera på att det blir riktigt bra friterat.
mina TikTok donuts är klara och jag är så himla taggad på att få prova. För den som känner mig vet att jag har en förkärlek för friterat. Det är bland det godaste som finns. Ja, men vi får helt enkelt hugga in och undersöka om det är worth the hype, om det är gott. Men smidigt, det måste jag ändå säga att det var. Alltså superenkelt att bara röra ihop ingredienserna. Spritsa ut och klippa ner degen i den liksom frityroljan. Man måste vara lite försiktig då. Det blir lätt så att oljan liksom skvätter upp. Så man får klippa av smeten så nära oljan man bara kan. Men okej, nu kör vi. Vi tar en tugga av mina TikTok donuts. Mm! Men gud! Det här var så gott. De är något segare än vanliga donuts. Men gud, alltså de är fluffiga, de är goda, de smälter i munnen. Det här får helt klart 8 av 10. Så, det här är så värt. Speciellt om man inte orkar. Alltså den som har gjort vanliga donuts vet hur lång processen för vanliga donuts kan vara. Och ibland är man ju bara jättesugen på donuts. Och då är det helt klart värt att göra sån här. Men jag ska be min dotter komma och prova, så får vi se vad hon tycker. Älskling! Vill du komma och prova donuts? Ja! Här, ta en och säg till mig vad du tycker. Och du måste säga ärligt. Tyckte du det var gott? Var det fluffigt? Eller var det svårt att tugga? Det var fluffigt och svårt att tugga. Mm. Vill du ha en till? Mm. Du kan få den här som ser lite konstigt ut. Ser det? Det ser ut som en tomtemössa. Mm. Tomteluva. Ta den så får du fler sen när jag har fotat dem. Min 6-åring har godkänt, så jag tycker helt klart att ni ska prova TikTok donuts. Det är nog bland de bästa påhitten som TikTok har levererat till oss. Jag lägger såklart receptet nere i beskrivningen så kan ni prova hemma själv. Ni får jättegärna tagga mig på Instagram. Jag heter Camilla Hamid på Instagram om ni provar, så jag får se vad ni tycker om ni provar de här härliga TikTok donutsarna. Återigen, det är så jobbigt att liksom komma ihåg vad saker heter i plural. Hur som helst, vi ses i nästa video. Glöm inte att gilla och kommentera den här videon och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra. Hejdå!